Jaha, är det dags att komma ut? Ursäkta. Har ni börjat? Ja, det är klart att jag har börjat. Jag får ringa hem bara kolla med barnen så att inte de har börjat göra våfflor. Ja, det är pappa. Jag ska bara säga, häll inte i smet i det våffeljärnet. Jag har gjort det, ja.